Var den här lilla söta nallen gemensamt med en otäck späckhuggare? Jo, det får ni veta i Ett med naturen som avslöjar hemligheter i Arktis klockan 20. Och Pia Brandelius och Karin Andersson diskuterar avdragsgilla pigor. Blir de ett B-lag på arbetsmarknaden eller avlönade hemmafruar? Speciellt 21 och 15. Detta och mer därtill i Ettan ikväll efter söndagsöppet som alltså är tillbaka om en kvart. Nu är klockan 18.